Jag har bara några veckor på mig att bygga om den här bussen helt själv inför min första soloresa. Jag kanske har tagit mig vatten över huvudet. Hela vår fucking ruta har spruckit. Och här är allting som måste bli färdigt tills jag åker. Vi måste fixa vattnet. Vattenpumpen har gått sönder. Vår varmvattenberedare är sönder. Vi har ingen filtrering på vattenpumpen. Och det finns ingen avstängningsventil till vattnet. Så det är prio. Takluckan måste bytas igen för den har gått sönder. Alltså den har spruckit i ramen. Så den måste bytas ut. Badrummet måste fixas för att golvet som det ser ut nu är fruktansvärt fult. Så det måste vi lösa. Eftersom att jag ska resa solo så känner jag att jag måste bättra på säkerheten. Jag skulle vilja ha kameror på utsidan av bussen. Ett larm i hela bussen som larmar om någon öppnar dörren. Så säkerheten måste helt klart uppgraderas. Jag skulle också vilja sänka den här sittbänken som jag sitter på. Eftersom att den är för hög i förhållande till bordet. Så jag skriver matplats. Och sen det viktigaste av allt, det är ju inredningen. Jag skulle vilja liksom ändra om lite färger här inne. Jag skulle vilja ha nya gardiner. Jag skulle vilja ha lite mer kuddar och lite mer blommor och lite mer myspis här inne. Nu är det ju bara jag som ska bo här och då betyder det att jag får bestämma helt själv. Så jag skulle liksom vilja göra en totally makeover när det kommer till inredning. Så ser listan ut nu. När man bygger en buss så är det ju alltid små saker som tillkommer. Så jag tänker att vi bara kör igång. Alltså hela rutan är helt krossad. Det är liksom bara splitter. Alltså hur fan löser man det här? Det här var precis vad jag typ inte behövde. Jag vet inte typ om jag vågar vara här inne för jag vill liksom inte att det ska gå sönder. Så att liksom allt glassplitter kommer in i bussen eller typ ut. För att vi har ju liksom Lucy går ju där ute och sådär. Jag tänker att jag får ringa försäkringsbolaget imorgon och kolla vad det är som har hänt. Det är fortfarande vatten kvar som vår resa när vi körde Mellanöstern. Och vi har ingen tappventil på vår vattentank. Så jag tänker att jag ska använda den här dränkbara duschen. Till att försöka tömma vattnet och sen torka ut och rengöra vår vattentank. För att det är jättemycket typ sand och grus och skit i den. Den här pumpen fick inte ut allting så jag måste liksom torka ur hela tanken. Det är massa grus på botten. Så jag ska liksom typ torka upp det för hand, låta det torka och sen dammsuga tanken. Alltså det här känns lite läskigt. Vi har nämligen fått reda på att det är inget laminat på den här rutan. Så det kan vara så att om den går sönder, eller alltså den är ju sönder, men om den trillar av då blir det glassplitter över hela. Jag kan typ göra det med en handräckare. Men det var inte jättemycket kvar. Det är lite läskigt dock när man har el här. Jag kan vara lite försiktig. Det är mycket man skulle gjort om på det här bygget. I alla fall, jag ska visa en grej som jag har köpt. Vi hade ju en sån grej på som är till för att man ska spara på vatten. Och det var från Ikea och den funkade typ aldrig. Den här
sparar nämligen 98% av vattnet om man använder mist mode. Och den sparar 85% av vattnet om man använder den här spray mode. Och jag tror att det här kommer göra att vi, eller att jag, för det är bara jag nu, kommer bara behöva fylla en gång. Problemet är dock att jag inte riktigt vet hur man tar bort den gamla. Och liksom att den här ska komma av. Jag inte riktigt vet hur den här ska sitta. En sak jag måste göra som jag har upptäckt är att det finns inget brandlarm under sängen. Det finns ett brandlarm här framme i fören. Jag kom på att om det är så att det blir något elfel och det ligger en stor madrass på, då kommer ju inte den brandlarmet som är längst bort i bussen ens att märka att det brinner. Jag följer en tjej på Instagram. Hon har jobbat i 2 år på sin campervan. För en vecka sedan blev hon helt färdig. Hon var så glad över att vara ute på vägarna. Hon har lagt ner så mycket tid och pengar på det här. Hon är ute och kör och helt plötsligt så märker hon att det börjar ryka ifrån huven i hennes bil. 8 minuter senare så brinner liksom hela bilen, alltså under huven, och hon får ringa brandkåren. Som tur väl var så blev hennes liksom borddelen blev inte påverkad. Hon har ju byggt liksom en sån här kub som man sätter på en truck på flaket. Som tur är så kan ju hon bara lyfta bort borddelen på en ny truck. Som tur väl var så var hon ju i bilen och liksom närheten och hade täckning på mobilen och kunde ringa brandkåren och sådär så att det inte spred sig till borddelen. Men brandlarm, folket, så viktigt. Så! Och så måste vi bara skaffa batteri. Det blir skitbra. Den här sängen har liksom aldrig gått att lyftas hela vägen upp. Så jag skulle vilja höja den typ så mycket, för att nu känns det som att man liksom måste dyka in. Så då måste jag flytta gasfjädrarna. Jag tänker sätta den här som typ skydd. Okej. Jag vill inte lyfta den mer. Fan. Vilken fail! Då får man ju kapa dem. Fy fan vad jobbigt. Jag har lite glömt. Eller lite förträngt kanske. Att det alltid strular när man ska bygga. Man tänker att det bara är att flytta en gasfjäder. Och så slutar det med att man måste kapa i sängen. För att det är någonting som är i vägen. Och det är därför det tar så jäkla lång tid att bygga. Så det är därför vi får se om jag ens klarar av att hinna färdigt det här tills det är dags att åka. Men nu kör vi! Woho! Nice! Okej. Nu får vi se om det går att höja den nu då. Håll tummarna nu då. Går inte? Jag kan ta i fortfarande. Oh my god, vad jobbigt. Jag sa ju det. Aldrig att det blir som man vill.
var den andra? Vad fan är det av den andra plattan? Alltså den trillade ju ut. Jag förstår inte hur... Alltså det märks att det är första byggavsnittet. Man är så ur gängorna. Jag undrar typ hur det här ska gå till. Hur ska jag liksom bygga om den här bussen när man är så nybörjare? Det är typ lite obehagligt det här. Så. Hey! Det här har tagit typ hela dagen. Det är så sjukt. Den här täckskivan är så hög. Alltså man får liksom klättra in i sängen när man ska lägga sig. Vilket gör att man liksom skavar i den här hela tiden. Så jag tänker att jag ska kapa den. Så att den blir mycket, mycket kortare. Alltså nästan kortare så att man typ ser madrassen. Det gör också att det kommer bli lättare att bädda sängen. Och det gör att det kommer bli lättare att lyfta upp den här. Jag har lagt till 2 saker till på listan och det första är bakrutan. Den måste bytas, såklart. Och den har varit väldigt, väldigt mäckig att liksom få tag i en ny. Mycket samtal fram och tillbaka med olika firmor och försäkringsbolaget och sådär. Men vi ska lösa det på ett eller annat sätt. En annan grej som är väldigt viktig, det är besiktningen. Och jag måste besikta den här bussen innan jag lämnar landet. Jag har inte berättat det, men jag har ju plockat bort pumpen till vattnet. Och jag har skickat in den. Så vi får se om jag får en ny pump. För den har ju gått sönder. Det känns som att jag väntar på en massa saker. Jag väntar på rutan, jag väntar på vattenpumpen. Jag väntar på massa grejer som jag har beställt. Som gör att liksom... Jag känner att jag vill bara få färdigt saker. Alltså jag känner mig ändå nöjd med den första dagen. Jag märker dock att det här bygget går en aning saktare när man är själv och inte 2 stycken som vi brukar vara. Men så är det. Det ska bli väldigt spännande att få göra det här själv. Bygga upp sitt confidence. För jag kommer behöva det inför min Europaresa. Det kommer bli så spännande att ge sig ut på vägarna helt själv. Vilket känns väldigt, väldigt läskigt. Jag tänker vi fortsätter imorgon igen. Välkommen till en ny dag. En grej som jag tänker att vi ska göra, det är att vi har ju inget solvisir här fram. Och det blir ju väldigt jobbigt när man ligger och kör och solen är på en. Det finns ett visir till den här bussen. Ska vi se. Liksom bara... Alltså jag förstår inte hur de sitter. Jag tror att de på Mercedes varugruppen sa att man skulle ta loss de här svarta sidorna för att kunna sätta upp själva solskyddet. Men jag har liksom satt tak där. Och jag vill liksom inte skära i taket. Så
Så jag vet inte vad jag ska göra. Ni som följer mig på Instagram vet ju att jag har varit lite så här ur gängorna typ sen jag kom hem från resan i Mellanöstern. Det finns något som heter post-travel blues. Och det är när man kommer hem efter en lång resa och har upplevt väldigt fina, fantastiska saker. Det har varit väldigt mycket dopaminkickar och nya spännande äventyr varje dag. Och så liksom kommer man hem till typ en ganska vanlig vardag. Och det slog mig ganska snabbt, den här post-travel blues. Och jag har ändå rest mycket i mina dagar, men jag har aldrig upplevt någonting liknande innan. Alltså allting blev helt grått. Jag har ändå varit hemma typ en månad nu och det har varit väldigt, väldigt svårt att komma tillbaka till mitt vanliga jag. Jag blir lite tårig. Jag är egentligen bara svintaggad på att bara ta den här bussen och bara köra iväg någonstans. Det har varit så nice. Men vattensystemet funkar inte, takluckan är sönder och rutan är sönder. Och det måste besiktas. Vilket gör att det känns som att det är ett väldigt stort berg att kliva upp och gå över innan man kan börja den här resan ordentligt. Samtidigt känns det också väldigt, väldigt läskigt att göra en soloresa. Jag har ju bara rest med andra människor innan. Det som jag är orolig för, det är ju att vara ensam tjej. Sova ensam. Det känns lite läskigt. Det är också därför jag tänker att jag måste göra den här resan. För att man kan inte gå runt i livet och vara rädd för saker. Man måste ta tag i grejer och liksom fejsa sina rädslor. För det är så man växer som person. Det är så man utvecklas. Det är så man liksom blir starkare. Vi kanske ska ta tag i matbordet. Jag är lite otaggad på att bygga om man tänker så här, gud det är en 5 sidor lång göra-lista. Då ska man tänka ett steg i taget. Och vi börjar med bordet, tänker jag. När jag designade det här matbordet så fräste jag in gångjärnen som är under. Nu har det börjat spricka. Liksom, jag vet inte om ni ser. Där ser ni en spricka. Sen ska jag också korta den lite. För att nu när man går förbi här så är det liksom väldigt tajt. Jag är lite nöjd över att ta bort det här bordet själv. För att det är väldigt, väldigt tungt. Se om vi löser det här. Vi får bara ta det lugnt. Oh shit. Oh my god. Två skruvar kvar. Shit. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Shit. Woo! Oh my god. Mitt lilla bord. Jag tänker att jag har gjort det här helt själv. Så stolt. Men nu ska det bli ännu bättre. Jag trodde inte att de var så breda, så jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Men som jag sa innan, en sak i taget och då kan vi börja med att skära ut skivan. Jag tror det är likadant med soloresan jag ska göra. Jag tror att om man tänker att man ska köra hela Europa helt själv och sova varenda natt själv, då blir man lite överväldigad och man blir lite rädd. Det som jag tror att man ska göra, det är att ta en natt i taget, en dag i taget. Och då får man liksom börja med att så här, jag ska sova min första natt i Sverige själv. Och sen så har man kört till typ Danmark. Och så blir det min första natt i Danmark själv. Och så liksom hela tiden blir det successivt lättare
Precis som bygget. En sak i taget. Har man aldrig byggt en hel buss, då ska man inte tänka att man ska bygga en hel buss. Utan då får man ju börja med, okej, jag ska såga ut den här skivan. Och man får liksom ta en sak i taget. Annars blir man nog väldigt överväldigad och väldigt rädd. Avskräckt heter det. Ja, man blir väldigt avskräckt av att göra saker. Om man hela tiden tänker på allt man ska göra, då är det bättre att bara tänka på en sak. Sen är plötsligt har man gjort det. Jag tänker att jag ska nog limma de här, men det är typ färdigt nu, det ska bara skruvas ihop. Men jag tänker inte sätta dit det för att jag ska sänka sittbänken. Och då kommer nog köksbordet vara lite i vägen. Men det här blir nog superbra. Jag har en liten vision om att ha en hylla här. Typ så. Alltså en hylla som går kanske typ hit. Kanske man får sätta några beslag här i, men då blir det inte så himla tungt. Det är i alla fall någonting som jag håller på att finula på. Har ni några tips på hur man kan sätta fast den och på hur den liksom blir plan för att den här är sned? Kommentera det, för jag behöver verkligen er hjälp. Gissa vad som har kommit idag. Vattenpumpen. Jag ska sätta dit den, tänkte jag, för då är ju nästan vattnet helt... Alltså jag saknar lite grejer. Jag har köpt ett filter och en kulventil, men jag har inte kommit där. Men jag tänker att jag kan i alla fall sätta dit pumpen. Jag kommer nog inte koppla in den eftersom att jag kan inte elen. Ali var ju den som gjorde all vår el. Och jag tänker att han får komma hit någon dag och koppla in den också. Så ni är helt snygga. Vi ser så. Okej, det är de här vi ska ha i alla fall. Kommer jag ihåg. Wow, en helt ny pump. Men hur gör man det? Aha, så. Shit vad nice det ska bli med en ny pump. Jag har en vattenpump igen. Vad skönt. Nu ska den bara kopplas in. Och sen har vi vatten. Wow. Vad kul. Alltså jag tycker det här blev så mycket bättre. Det kommer bli så mycket enklare att ta sig i och ur sängen. Den har varit väldigt hög, den här kanten. Är det någon av er som har rest solo? Alltså typ gjort en soloresa. Det har varit så spännande att höra era typ erfarenheter. Speciellt tjejer. Typ om ni har tips eller någonting på saker man behöver. Eller saker som jag inte har tänkt på. Som att jag är ganska nervös. Så hade det varit jättekul att höra liksom era tips för att resa solo. Hur det känns. Jag vet att många också har hund.
känner inte riktigt att jag vill skaffa en hund för en resa. Alltså jag vet också att det är tjejer som typ ställer ut skor, alltså killeskor utanför dörren när de sover. För att det ska se ut som att de inte är själva eller att det är en man som bor där. Men har ni era tips på resa solo eller så här, saker man behöver? Kan inte ni kommentera? För att jag är ganska orolig av mig. Alltså så här, lite paranoid. För att resa solo. Jag är en person som så här, ju mer förberedd jag är, desto lugnare är jag. Så att det hade varit väldigt skönt att liksom känna att man hade läget under kontroll, så att säga. Alltså det är så sjukt vad lite färg kan göra. Det blir så mycket fräschare här inne. Vi har ju inte haft något sånt här galler här för vår dieselvärmare. För vi har aldrig hittat någon som passar och som är tillräckligt plan. Lite behövs det nog filas till. Men sen har vi ju den här jag platt. Eller så. Väldigt tunn. Men den kommer fortfarande ta i här. Så jag kommer få behöva skjuta den här luckan lite däråt. Så tror jag faktiskt att den kommer passa här. Jag har ljugit för er. Lilla göra-listan som jag har skrivit. Det är 8 punkter på den och det där är en lögn. Det här är att göra listan. 2 fulla papper med saker som jag skulle vilja ha gjort innan jag åker på min solresa. Nu är det ju ändå liksom priolista. Vissa grejer kanske inte liksom ett måste, men ändå saker som jag skulle vilja göra. Men det har ju varit de här grejerna så här, ta bort varmvattentanken, fixa vattensystemet, fixa ventilationsfönster fram, vi ska sätta ett galler på dieselvärmaren, koppla in hemlarmet, sätta fönsterfilm, ska fixa bagageluckan. Jag vill fixa nya gardinstänger, jag ska fixa nya barnlås som sitter fast. Jag ska fixa badrummet, fixa takluckan, sänka den här sittbänken, göra det här hilleplanet jag pratade om, sätta dit solskyddsfram, jag ska lära mig att byta olja på bussen, fixa nya gardiner, göra en utdragningsbar låda i garaget, fixa hylla i badrummet, byta lampan i badrummet. Ja men ni hör ju, det är ju en del. Så att jag är lite orolig att jag inte kommer hinna färdigt. Men vi får väl se hur mycket jag hinner, helt enkelt. Jag känner att jag kanske har tagit mig vatten över huvudet, helt enkelt. Jag hoppas i alla fall att ni vill se mitt galna bygge och min galna soloresa. Och att ni vill följa med på den. Då tänker jag att vi ses nästa vecka. Hej då.